Jag fick ett radiotelegram här från chefen. Titta får du se. Låt te gå till botten. Och jag som just har skickat mat till honom. Sista måltiden. Vi har ju både rep och blytyngder ombord så det ska snart vara fixat. Ja, snällt av er att komma med mat. Men jag kan faktiskt inte äta med bakbundna händer. Okej, då letar jag lite på repet. Men försöker jag tricks för då smäller det obönhörligt. Jaha, då var det dags att sänka fången. Va? Sitter du här? Hur klantigt får man bära sig åt egentligen? Ja, jag skulle lossa lite på repen och så han kunde äta. Och när jag kom nära så fick jag en snyting så jag stöp. Grattis, du kan hämta en till hos styrman. Jubelidiot, hur ska vi nu få tag på honom? Ja, nu är han beväpnad också. Så, är vi ingången hit blockerad med packlårar. Hoppas det finns något ätbart i dem. Ska vi nog klara oss ett tag. Det här var det krabbburkar. Samma sort som de vi letade efter. Undrar om det är samma i de andra lådorna. Nej, det har du sett Milo. Vilken fest. Champagne, den smakar vi på. De får inte hitta oss. Ingen idé att öppna dörren. Han kan ju skjuta. Det är bättre att svälta honom medvetslös. Han har ingenting att äta. Ja, ah, tror du ja. Va? Där är opium. Där kom vi på en riktigt skum trafik. Narkotikasmuggling. Men de hade rätt. Vi har ingenting att äta. Så vi måste försöka ta oss ut härifrån. Ventilerna. Hoppa i havet har man ingen större lust med. De andra ventilerna sitter för högt upp. Här tål att fundera på. Styrman, kapten vill tala med er. Ja, BV påfyll kan jag tro. Jo, styrman. Det är lite torrlagt här. Läskpapper i alls. Kan man tänka sig en flaska till? Det var ju för bedrövligt, det ska vi fixa. Ja, du är min enda vän, Allan. Den enda som förstår. Ja, inte ska kapten vara utan whisky. Nej. Jag kommer snart. Ja. Så länge han är på det humöret så är det jag som är bas på skutan.